finns många sätt att skada personer. Men hyper har fan inte tagit karate-lektioner. Så hur ska jag göra på fighters ghetto-stil och fucka alla dessa kidsen som en pedofil? För en del av dessa jävlar måste sättas på plats. Och när det är ghetto-fight så greppar man allt. Vad gör en gubbe? Vänta, sätt dig. Jag har tryckt, han vägrar. Sätt dig, jag får göra det. Nej. Kan jag inte skjuta dig? Han är inte. Och jag är jävligt nu. Nej, jag fäcklar. Ah, så kom den polisbil. Nej! Wow! Jävlar! Är det med eller? Studsade så in i helvete. Nej! Nej! Ta den! Ja, det. Jag hann. Nej, jag hann inte alls. Vad fler bilar. Nej. Jag blev påkörd av en polisbil som nu ligger upp och ner. De bara körde över mig, burpade, och så sprang de iväg. Jimmy? Hä? Need you. What? Uh-oh. We need your undivided attention, boy. Why, my god, man. Det var inte Dennis. Jag skulle kasta på polisen om man och sidan träffar Jimmy. Du vet att det står 7-1 i statistik. Den ofrivilliga mördaren får man kalla mig. Just det, man kan ju ducka så att man inte blir skjuten. Kan bli skjuten, men min risk är beträffad. Jag kör så hela tiden. Ja, jag gör det. Så, nej. Jävlar, nej. Jag kan inte, jag kan komma på kameran. Men jag kör som jävla kratta när jag duckar. Det är inte tokt duckar ju. Ja, men nu gör det ju, men inte när man börjar få fart. Jag kan knappt ducka. Det är precis som att han bara liksom... checkar lite ihop. Jag ser ut som att han är 70 år eller precis har kört det. Och så står det där headbangen. Instrument. Menar vi ju framme? Åh, en med Bounty. Bounty Hunter time. Känner man Jonas? Ja, det är det. Jaha. Uff, jävlar. That headshot. Nej. Wow, där kommer bil. This a bad day you lose, motherfucker. Fuck around and wind up on YouTube, motherfucker.